lägsta. En är knockad. Vad är det med? What? What? Oh, okay. Det är ett som gjorde ont. En till knockad. Hur är för dig? Han är HS-ad med. Du har till vänster om det också. Båda döda. Jag sitter här bakom linjen. Kom in här. Han är bara under. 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 Han Vilket skott, boys! Woo! Han är där. Ah, det är inte bra. Hallå, Damon! Hallå, ja! Det är inte bra, Anas. Fast det enda jag använde för att vinna den matchen var Bolton, så det behövde de inte. Jag har knockat det. 278 meter, då? Ja. De är kvar på mitten. En knockad. Är det close? Är det riktigt? Herregud, du kan ha missat. Han är taggad. Han är död. Där. Aj. Ja, men så, nej. Alltså, det är inte sant att jag är över där. Det är så tråkigt. Åh, fy fan. Alltså, så jävla tabbe. Ja. Kom igen. Lick. Oh, what the fuck? jag är på den. What the hell? På riktigt, jag åker på dig, jag åker på dig. Jävlar. Manen. Åh, oh, nej, jag blev också tagen. Jag trodde inte det var två, alltså. Nej, han har minigun inne i huset. Han har kommit ner, han går ner. Oh, jävlar, vilken tur! Vilken tur! Har du några grejer att hylla då? Nej. Nej, jag har ju inte det. Ja, oh, inte en polan vi döda heller. Åh, oh, nej! Hur många traps är det här? Hela huset! Vad skit! Jag rör inte ett steg till en.